I'm the driving. Men Lars. Jag tror vi måste kicka Lars från G. Ja. Ge mig sniper. Oj, jag fick bara en gång. What the fuck? Men oh! Alltså Larsson! På riktigt! Kan du inte köra bilen? Alltså Larsson! Du fick oss fippelkilla där Larsson. Alltså fy fan Larsson! Hjärnrötten. Nej, det kan inte vara som helst. Nu blir det på. Alltså på riktigt. Fem sekunder. Nej, nej. Vila, dumme. Jävlar! What the fuck? Kropparna bara flyger som ballonger. Nej, vad gör jag? Jag hoppar. Vad händer? Jag kan fan inte se HP på dem. Inkommer missile, står det. Men va? Nice game. Ja, då måste man hoppa. Där, du ser, såg jag till vänster. Där, du ser han! Där. Skjut! Va? Alltså, Nils, så. Vad är det för en? Vad är det för en? Oh my god! Vänster, skjut! Herregud! Det där var jättebra gjort av dig, Nils. Nice. Keyback. Nej, men för mig, jag lämnar. Det är bara jag som. Trickshots. Nils, vad gör du? Nils POI. Man ser hur Nils kör. Nej, klipp. Han fuskar. Lems, bro. Ja. Världens snabbaste fisk. Åh, oh, jävlar. Varför fuskar han? Åh, stannar här. Holy shit, vilken nybo. Ja, aldrig. Vad? Vänta, nej. Vänta, fuskar han? Han sköt mig genom två väggar, Tom. What? Vänta, hur? Nu är jag redo på... Ja, men... Ja... Alltså NILSE! Din fucking idiot! Alltså NILS! Jag kommer fan pilla det! Yo! What did I hear? Meow? Yo, this is all you beat me. Meow meow? Meow meow meow! Yo, chilling in the back of the room, red light, everything, so I don't even know, it was so nice, after 9 months, well, son is gonna be my brother, I don't even bother, tag that, I used to fuck my own brother. Du kan inte lägga samma freestyle, du är inte freestyle. I do what I want, the back of the room, with your mom company, I don't know, pulling me down, no way. Yo, love system with a fat butt, yo. Nej, Nils. Det där håller inte. Nej, ge det Larsson, kan du bättre själv eller? Nej, det kan jag. Nej. Men Nils, nu får jag köra ordentligt. Larsson, du är din tur då. Jag kan inte.